God morgon! Då sitter jag här vid mitt köksbord och tänkte prata om lite abborrebeten och lite sådär, vad jag kommer köra med i år. Fortfarande är det tidig vår och jag tänkte gå igenom lite vad som jag tycker har funkat bra för mig på våren. Och jag tänker börja lite betesväg. Och oftast kör jag jiggar på våren. Men eftersom att jag fiskar en del i skärgården och ganska grunt, så brukar hårdbeten funka jättebra vissa dagar. Så att jag tänkte visa tre beten jag brukar köra med. Och den första jag tänkte visa är den här. Rapala Ripstop 12an. Som har den här laststoppet här på slutet. Så att den får en liten annan gång när den stannar. Den här har funkat väldigt bra för mig på våren. Både den här storleken och den som är lite mindre. Något som har varit överlägset bäst för mig egentligen är väl den här. En cutter från Berkeley. Det hårdbetet har jag tyckt levererat bäst när man fiskar lite djupare. Och när jag pratar djupt kanske jag pratar på 1,5 meter och inte uppe mot land, som vi oftast fiskar på när vi fiskar skärgården. Men då har cuttern varit otroligt bra. Ett annat bete som jag tycker är väldigt bra och jag har fått en del fisk på, det är den här. Ett hårdbete från skitfiskegrabbarna. Ut och fiska står det här på ryggen och det tycker jag att ni ska göra. Så deras beten tycker jag att ni ska kika in, skitfiskegrabbarna. Så jag lägger en länk i beskrivningen till deras YouTube-kanal och till deras beten. Det här har varit riktigt effektivt. Så det tycker jag att ni ska kika. Då tänkte vi gå på lite jiggar och lite metoder jag brukar använda mig av på våren. Och först och främst en effektiv metod är ju dropshot. Det är en dropshotsvikt i botten bara på en fluorkarbontafs. En dropshotskrok. Just nu sitter det på en Monkey Fry från Kanal Gratis. Sjukt bra är de. Ja, som jag knyter på min huvudlina på spöt. Man kan även sätta den på sin tafs och köra om man inte orkar hålla på att byta och sådär. Jag brukar ha ett spö där jag enbart kör dropshot på, så då brukar jag knyta den på min huvudlina direkt. Dels för att inte få så lång tafs, men också jag tycker det håller lite bättre. Två andra beten från Kanal Gratis som funkar bra till dropshot är Monkey Vibe i två olika storlekar. Dropshot som du kan fiska extremt långsamt på våren, och det kan ibland vara nyckeln till framgång när du kan fiska betet extremt långsamt, ibland upp mot en minut. Låter betet stå kvar på samma ställe, bara rör lite små ryck, eller att det kanske vattnet strömmar lite så att betet rör sig. Så dropshot tycker jag är sjukt effektivt på våren. Ett annat fiske jag har kört väldigt mycket nu, det är Ned här med en mask på. Och det tycker jag har funkat sjukt effektivt. Och det fiskar jag nästan året om nu. Jag har gått bort från de här klassiska jiggskallarna nästan helt. Och bara kör ned. Jag tycker det funkar bra för mig. Så att det är lite olika vikter. Just den här är från Savage Gear. Den här just den här nedskallen är från Savage Gear. Det finns en uppsjö olika. Och jag gillar de här skallarna som är lite mer platta. Det finns lite rundade och sådär. Men jag gillar de platta så att beten verkligen ställer sig upp. Och de här maskarna har även salt i sig, så att de flyter. Så att när den här ställer sig våt så ställer sig masken rakt upp. Och det visar sig vara väldigt effektivt. Kan också fiska det här sjukt långsamt. Sen jag kör även nedskallar på. Just den här är McRubber Bass i lite olika färger, som har visat sig vara bra på våren. Men ja, jag tycker nedskallarna funkar utmärkt till alla sorts beten egentligen. Olika jiggar. Sen när jag vill ha en lite smalare profil på ett bete, så brukar jag gå på Chatties. Just den här är riggad med en vanlig skalle på 10 gram. Brukar inte köra 10 gram så jätteofta i skärgården om det inte blåser. För då vill jag känna kontakt med betet, så då brukar jag köra en lite tyngre skalle. Men smalare profil, chatties, ett säkert kort. Märker jag att fisken ofta hugger på droppet när jag fiskar så här grunt, då brukar jag gå på de här betena som är
har lite större profil, lite fetare rättare sagt. Båda de här jiggen är från Berkeley, lite fetare profil, en pullshed och en sick. Man brukar sätta på lättare skalle på de här och då får de en längre dropptid i vattnet och då brukar abborrarna komma. Lite andra metoder jag brukar använda om jag känner att abborrarna är bara på att pilla lite och inte riktigt vill ha de här större betena, så brukar jag gå ner på mycket, mycket små beten. Det här är en Holgan Roach mikro med en 3,5 gram skalle. Den här drog jag faktiskt en abborre på 1,1 på förra våren. Så att den här har fått mitt förtroende. Det känns inte som att man ska kunna få så stora fiskar på de här, men ibland är det här som gäller. Jättesmå beten och det visar sig vara effektivt ibland. Så att där får man inte glömma bort att våga testa de här små betena, även de stora fiskarna tar på det här. Sen till en metod som jag fiskar mycket med i skärgården, det är olika beten med offsetkrok. Kan se lite annorlunda eller olika ut. En del har vikten här framme, en del här i mitten. En del även en sån här avtagbar vikt fram så du kan byta vikt uppifrån djup. Men det här har varit väldigt effektivt för mig när det är sjukt mycket gräs. Och precis på våren när isen har släppt så brukar oftast mycket vass ligga ner. Och då är det här ett måste nästan att kunna kasta in på de ställena där man vet fisken står. Men man kan kasta in med vanlig jiggskalle för att man fastnar i gräs och skit och vass och sådär. Så att en offset riggad jigg, det mest optimala och det bästa. Och i början var jag lite skeptisk till det här för många år sedan. Att jag trodde att man skulle missa mycket mer fisk. Men det gör man faktiskt inte. Utan när abborren hugger så här så sjunker betet ner. Och så krokar man dem. Så att offset, speciellt i skärgården när man fiskar så grunt, så är det ett måste. Vi lägger på en betestyp som är lite annorlunda mot de andra. Den här Nettellaken Mini har funkat utmärkt för mig. I olika färger. Sjukt effektivt har den varit. Sen den här, Monkey Rib. Den är utformad som en kärdig i formen från i grunden. Och den rör sig som en kärdig i vattnet. Men den har de här ribborna på. Som gör att när man igar hem den här i vattnet. Så ger den lite annorlunda vibrationer i vattnet. Och ibland är det där som gäller. Att man ska hitta det här lilla, lilla extra. Och ibland är det den här ribbade. Eller vissa som har som små spikes på sig. Och jag vet att Fox Rage har en sån. Som har varit sjukt effektiv också för många, vet jag. Att just det här, man hittar det här lilla, lilla extra som gör de här vibrationerna eller vad det nu kan vara så att abborrarna hugger. För våren kan det vara svårt att få dem att hugga ibland när de är så köldstela. Så att det är ett bra tips. Så har ni gillat denna sätt, tumma gärna upp klippet. Glöm inte att prenumerera på kanalen så ses vi i nästa film. Och det blir faktiskt lite abborrefiske från skärgården tillsammans med mina goda vänner. Så kommentera också gärna vilka beten ni tycker funkar bäst för abborrfiske på våren. Let's fish.